Hej och välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om vår båt Alvi Medica som vi följer, och det är ju framförallt Stefan. Jag tror inte att säga hej och välkomna till er. Rika, nej, jag är hemskt ledsen. Stefan och Kristina som är med här, och vi ska prata om balans och sjösjuka och yrsel och allt möjligt. Och jag tänkte vi skulle börja trots allt med båten Alvi Medica. Du var ju nere nyligen i Kapstaden och mötte dem där. Nu är de på gång igen och är på väg. 9 besättningsmän och är på väg till, vad är de på väg till? Abu Dhabi. Abu Dhabi är de på väg. Men det har blåst mycket och det hände en dramatisk sak här i lördags med en helt annan båt som heter Vestas Wind. Som grundstötte, fastnade i ett rev och det läckte in vatten. Och där ser vi besättningsmännen som väntar på hjälp. Och Alvi Medica vände om och tappade naturligtvis sin plats där i racet. Men vände om för att se om de skulle hjälpa till att plocka upp de där besättningsmännen. Vad dramatiskt, Stefan. Ja, det är mer dramatiskt än det ser ut. De har ju tur för att den storm som egentligen drev in dem där mojnar ju. Och så fastnar de på det. Jag tror att ingen vet varför de har fastnat, för normalt sett undviker man det. Om ni tittar hur båten ligger, hade det varit storm där hade de rasat krossat. Ur. Och det går inte att gå in med båtar där. Det är därför det ser så fånigt ut att det ser en liten jolle. Men inga båtar går in där. Så att man vet inte riktigt hur man får loss den här båten. Nej, den där båten vet jag inte ens om de kommer få loss. Vad hemskt är det. Så att, men nu ska vi höra någon som verkligen var och han såg var det här nära. På nära håll. Därför att på Alvi Medica så har vi fått kontakt nu via Skype med Mark Tovell. Vi ska se. Hello Mark! Hi, how are you guys? Fine, but how are you? It's windy back there. Not very. Not so much wind today. We had a lot more a couple of days ago. But it's hot and sunny, so I guess that's good. I was just explaining about the accident with the other boat, Vestas Wind. Could you describe a little bit what happened? Yeah, it was a very unfortunate situation, what happened with Vestas Wind. They ran aground onto a reef, a very poorly charted reef and small group of islands just off of the Mauritius. And, you know, we were notified and diverted course and were able to provide assistance to them. You know, we stayed there all the way through the night, and, you know, their boat basically slowly deteriorated throughout the night to the point where they had to abandon ship and, you know, get into their life rafts, and they actually had to walk across the reef. We were in communication with them the whole time and liaising with the local Coast Guard there. And luckily, all 9 crew are safe. Nobody's injured. And they're currently making preparations to salvage their boat as best they can and get back to the Mauritius and try to get back into this race somehow. But are they going to continue with another boat if this one doesn't, work? Nobody knows. It's a bit unclear. I'm not sure that there's another boat available, so I think their focus right now is to see if it's possible to salvage their current boat and somehow rejoin the race down the road. Okay, what about you then? We are going to discuss balance, and I'm going to ask you about seasickness. Have you been seasick? I've definitely been seasick before, you know, and it's definitely not a pleasant feeling. The world feels pretty small when you're seasick. You know, you lose your balance and get quite dizzy and nauseous and sort of feel like the whole world's caving in. So not a very pleasant feeling, but definitely a part of, you know, doing this race. Do you get used to it? Yeah, it's something you get used to. I actually haven't gotten seasick in a while, but I think, you know, the common thought with seasickness is that it's associated with vomiting, but actually I think you can be quite seasick and not have those symptoms. You know, you can experience, you know, poor balance or dizziness or, you know, being nauseous and that sort of thing. So yeah, you know, but to answer your question, I think you do get used to it a bit more the more time you spend out on the ocean, and you know, everybody deals with it differently, so everybody's got their own ways of sort of coping with that situation. What is your way to cope with it? I think it's really important for me personally to just stay as hydrated as I can.
And you know, everybody. I find certain little things that I can eat that help. So anything dry, like a cracker or a pretzel, something like that. And then really just trying to get as much rest as possible. Okay, so you don't long for getting home and, you know, get away from the boat. Those thoughts definitely, you know, come across your mind when you're not feeling very well. But, you know, I think a big part of it is of being seasick is mental as well. And, you know, the more you can overcome that, the easier it becomes. So try to not get trapped into the downward spiral of negative thoughts. Okay, that's a good answer. I think Stefan will appreciate about the mental thing on board as well. Thank you so much, and good luck. Yeah. Good luck. See you good later. Luck. Thank you. Pleasure speaking with you guys. Bye. Bye-bye. Ja, äta små kakor, ja. Torra grejer. Alla har sina så, ja. Sätt att försöka bemästra sjösjuka. Nej, men han beskriver ju väldigt bra faktiskt att man måste hitta ett... 10% av befolkningen är faktiskt rejält sjösjuka. Om man och bilsjuka är samma sak. Och bilsjuka, och de klarar inte av nästan vara på havet. De hittar nästan inga strategier och de blir dåliga hur man gör. Men sen är det så att, precis som han säger, de blir tillvända. Jag har ju sett det under alla årens lopp. De är lite sjösjuka i början, någon enstaka, och så tränar de mycket innan. Så att de flesta mår inte så dåligt. Men det som är intressant är att när det skiftar så mycket. Nu såg vi att det var väldigt lugnt där. Fast det var väldiga dyningar. Ja, det är dyningar. Så egentligen är den här situationen när det blir såna här långsamma dyningar. Man säger att 1-2 vågor i frekvens med en viss dyning, den är värst. Och framförallt från att man har varit väldigt guppigt som man tror är värre. Då får man lättare illamående. Men de som, du sa 10% blir väldigt sjuka och bisjuka. Har de ett känsligare balanssinne? Ja, man vet inte varför de har. Det är säkert något genetiskt också, hur känsligt balansorganet är, hur tränat. Men det går säkert också för dem att träna upp. Men för dem är det ju liksom så eländigt att gå på en båt och så vidare. Så de gör ju inte det om man utsätter det. Men man vet ju bland annat på piloter som ju far runt och lopar, alltså stridspiloter. När de kommer från semestrar och inte har flyget tag, då måste de sätta dem i sådana här spinnkanoner för att överkomma att de mår så illa och får en slags... Och det är samma sak, det kallas egentligen rörelsesjuka. Det är samma sak med sjösjuka, bilsjuka och även balansrubbningar som får när man rör på huvudet. Det är exakt samma saker som spelar roll. Och man kan göra samma sak, precis som man säger, man ska vara väl... han säger hydrated, alltså att man ska vara väl vätskad, uppvätskad. Och sen hålla på de grejerna. Sen finns det ju mediciner som vi har här som man kan ta till. Piller och plåster. Men då ska jag fråga dig, Kristina, som jobbar med människor i en aktiv ålder som kommer och söker. Är yrsel någonting som du möter? Jag möter många som söker för yrsel. Och är väldigt plågade. Då är det inte sjösjuka vi pratar om, utan det är annan yrsel. Utan de kommer och är väldigt oroliga, för det skapar mycket otrygghet att inte kunna lita på att nu står kroppen rakt upp, utan att man har ett återkommande kraftig yrsel. Vad kan det vara ett tecken på? Alltså hos mig, på en sån här mottagning som jag jobbar på, då är det mest problem som handlar om den perifera avdelningen, med hörsel eller balansgångarna. Där har blivit en påverkan. Nu ska vi se, det har varit inte bra. Så där ska de sitta. Och då kan de beskriva att det kommer en... Jag vaknade med kraftig yrsel och sen övred på huvudet så var det ännu värre. Och så söker de. Kan må illa också. Och, vad är det då? Det är ofta en sån här virus på balansnerven. Eller också de här lägesyrslarna. En virus på balansnerven, vad gör man då? Då kan man inte göra så mycket mer än att behandla illamåendet och hjälpa så att det går över. Man kan bli så sjuk som man måste lägga sig in. Men kan det vara att det är orsakat av stress? Eller? Det är en virus i och för sig. Stress finns ju med väldigt mycket. Kan vara förknippad med utlösningar, men vet inte vad det beror på, eller nej, hur? Nej. Man säger virus orsakad sån här vestibularisk, det vill säga balansnärs. Och då vet man tror att det är ett virus, men man vet fortfarande inte vad det är. Och det är kraftiga besvär, precis som du säger. Och det kan bara komma sådär. Det kommer ofta akut på morgonen och sen fortsätter det ganska länge. Ja. Patienten... Men ska man bli rädd då, eller ska man bara vara hemma från jobbet och vila? En del blir ju väldigt rädda, det är de vi ser. Ja. Och alltså, då blir det ju så här, då måste jag... på
på något sätt förstå, handlar det här om en yrse som handlar om det här balansen med misstänker, då gör vi de här olika undersökningarna som vi kommer kanske visa lite grann av sen. Eller också är det någon som har en helt annan orsak, att det finns något som har hänt i centralt, så att säga, hjärnan. Och det är en helt annan... Och då om det är riktigt allvarligt, vad är det då man tänker med hjärntumör? Ja, det tänker man kanske på absolut på hjärntumör, men man tänker också på blödningar, på stroke, att det har hänt någonting stort. Så vad, hur ska man veta vad som är vad? Ja, det är inte så lätt. Det här är ett svårt område. Du ser, vi har mycket utrustning här idag, till och med ingefära. Så man kommer in och så gör man en undersökning och börjar man utesluta då? Ja, det är det man gör. Man gör så. Ja, men kan du säga något tröstande då till alla hypokondriker, om man nu får yrsel? Ska man inte tro det värsta då? Nej, en akut karusellkänsla brukar aldrig vara något farligt. Och det är ofta den patientgruppen som jag ser. Men på sjukhus så ser du kanske mer andra typer av yrsel. Man säger som... de som söker med enbart yrsel, även illamående som alltid förknippar, för det är samma system. Mm. Det hänger ihop yrsel och det är samma system. Är otroligt belastande för personen i fråga. Och även om man kanske vet om att det här är inte så farligt, så är det oerhört förknippat med ångest, vilket inte så många tänker på. De är jätteoroade av ångest. De kommer in med ambulans till sjukhuset. De här som har riktigt så här plötsligt, det är ofta unga personer också. Och ingen fattar ju någonting. De har varit helt friska och så plötsligt får de här och kräks. Då? Och då är det just den här, oftast den här inflammationen på balansnerven på ena sidan. Och då ser du typiskt när de kommer in på akuten, då ligger man på ena sidan. De vill inte öppna ögonen. Tittar de upp så ser man hur ögonen slår lite fram och tillbaka. Den är, som Kristina säger, rätt besvärlig och det känns jättejobbigt för dem och då. Men då gäller det att sortera ut för vissa av de här. Men det är väldigt få, det är mindre än 1% av de som söker för bara yrsel som har något allvarligt. Och det kan ju vara skönt att veta för alla dem att det är så. Men är det så att det var rätt att åka till sjukhuset? Det var rätt att åka till sjukhus för de mår så dåligt, de behöver hjälp och man måste få lugn. Och så måste man checka upp de här, det finns olika saker som vi tittar. Är de lugna av att höra att det inte är det värsta? Ja, naturligtvis, även om de ibland inte tror på det. Men om de känner lugnt och omhändertagande om man pratar lugnt och sansat med det. Men sen måste du också kolla de här olika sakerna, för bakom det här så finns lillhjärnsinfarkt, den typiska. Man får alltså i bakskallgropen en infarkt eller blödning. Och den kan bara te sig som just yrsel, illamående, kräkningar. Och den ser exakt samma. Men då kan man se skillnaden ändå när man frågar frågor. Tidsförloppet, man frågar lite grann, har du haft något annat? Och det är nästan alltid så att man har någon domning, det här klassiska stroke-symptom. Och det får man liksom leta reda på. Och då är det någon, då kan det vara allvarligt. Då måste man gå vidare. Fast den här karusellkänslan som du beskriver är... Exakt samma. Vad sa du? Men det är exakt samma. Men det kan vara det är vila som gäller då och vänta ut det helt enkelt. Ja, är det den där virusinfektionen på den här, då är det inte så mycket man kan göra. Man kan ge tabletter mot illamående, typ sjösjukepiller. Vi har ett här, Prostafen. Ja, Primperan går vi också mycket. Det finns de. Varför har ni ingefära där? Det var du som hittade. Nej, men ingefära är en sån här klassisk gammal husmorskur som faktiskt har visat sig vara. Om man ska äta ingefära, om man har illamående, bilsjuk och sånt där, så finns det faktiskt lite studier. Det är inte jättestarkt. Men ingefära är faktiskt bevisat i de små... I förebyggande? Förebyggande. Man ska äta det innan. Det finns så här tabletter. För det. Och i östländerna är det här gjutet att de äter ingefära. Mm. Det är nyttigt på alla sätt, så det är nog inaktigt. Därför tar vi med. Sen finns det ju då de här som mår riktigt illa. Då får man sätta postafen, den klassiska för sjösjuka. Men den funkar väldigt bra för de här. Då kan man sätta... Orsaken man har, det sätter man ett plåster här. Mm. För de som hade yrsel. Ja, för det är så kraftiga biverkningar. Så därför vill man att... Vad är det här då? Ni har med er några glasögon också. De här. Ska vi demonstrera dem? Ja. Det här är ju en grej som vi borde göra mer av, som man nästan glömt bort. Det är öron-, näsa-, halsspecialister. Så egentligen skulle de göra det här. Vi skickar då, om man kommer till akuten, om man är osäker på, är det här en sån här benign, alltså ofarlig yrsel eller så. Då skickar vi den till öron, näsa, hals. Nu har de lite mer bättre grejer med video, men den här funkar ännu så bra. Om vi ställer oss här så ska vi se. Nu ser jag ingenting. Nu ser du ingenting. Titta på hennes ögon, vad roliga han ser ut. Det är lite kul så här. Och det tycker man ju. Som en nattdjur från Australien. Och då, ja, precis. Sådär. Och så gör man så här med huvudet bland annat. Om vi tittar på ögonen, de är jättestora. Och varför man har de här är också för att man tappar liksom omgivningen, utan det är bara ögonen som är koncentrerade. För ögonen är en jätteviktig sinnesnär för balansen. Så gör man så där, så ser man. Ser ni hur de slog lite grann? Mm. Så. Slog de en gång bara. Egentligen ska hennes ögon, och det kallas för nystagmus, då slår de där.
börjar till exempel att ögonen har gått upp och ner så här, om jag ser en sån sak. Det är inte bra. Det är inte bra alls, för då vet vi att det är, kan vara en stroke, och då vet man nästan det. Det är man säker på. Det behöver inte, kan vara olika orsaker. Jag tror vi har bilder faktiskt där ögonen slår precis så där upp och ner. Svårt. Vi ska se om vi kan lägga. Kan du titta på dem där, Stefan? Ja, där ser man då att de där ögonen, det här är inte jättebra, men man ser ändå att de går rakt uppåt och ner. Känner jag att det pendlar uppe. Det är ingen bra. Nej, det är ingen bra. Det är sånt, Mattias. Så tittar vi på Kristina. Hon gick och så slog hon två gånger och så gick hon tillbaka direkt och tittar av. Och då är det okej. Okay. Du är okej. Du har ingen stroke, just du har ingen tumör eller något sånt där. Nej, jag känner mig trygg. Budskapet tycker jag som är väldigt viktigt att ge här, det är att det går rätt lätt att sortera bort de här som verkligen inte har. Och panikkänslan är inte förvånande när man får yrsel. Men alltså huvudrådet är att man söker på en vårdcentral. Då kan du börja sortera redan där. Mm. Men är man riktigt orolig så är det bättre att åka in en gång för mycket än för lite. Man är väldigt påverkad till exempel. Ja, det kan behålla mat och sådär, måste man ju absolut söka. De flesta som får den här kraftiga attacken, de kan inte åka till en vårdcentral. De åker på ambulans in. De som jag träffar, vad är kristallsjuka? Ja, det, i de här bågångarna så finns det hinnsäckar. Vi hade någon liten bild där borta. Och de där ligger det kristaller som talar om för oss. Alltså hela balanssystemet bygger på vad ögonen talar om för dig. Och vad det här gyrokompassen kan man kalla det för, talar om för dig. Och så finns det signaler ute i leder och muskler och hud som talar om för vad det är. Mm. Och alla de här ger signaler till din hjärna så att hjärnan kan säga till dig vilka muskler som du ska hålla igång för att du ska stå så där rakt upp och fint. Hela tiden är det en sån kommunikation. Och ibland så händer det att de här kristallerna sätter sig på fel ställen. Och det är då i sån här lägesyrsel, kristallsjuka, det är då man kan gå till doktorn och få hjälp på sånt som kan de här manövrarna. Som gör, att man bara välter dem. Ja, man välter. På olika håll sådär. 5 minuter. Och då lägger sig kristallerna i rätt läge. Ja, så det är så lite magic treatment. Men det är lite så här spännande, för i princip skakar man dem rätt. Ja. Det låter ju fånigt, men det man gör är att man drar långsamt åt det hållet. Drar det, och sen, men man måste, problemet är att få idag tyvärr ha den tiden som på mottagningen och så vidare. Men har man det där och kör i 10 minuter, det kan man låta någon göra. Rucka på någon som har så här, så det är helt fantastiskt. Du kan gå upp efter de här, och det tyvärr används det alldeles för lite idag. Men vad är symptomen på att man har kristallsjuka? Det är sån här lägesyrsel, att när du flyttar på det, vissa saker så utlöser en ganska kraftig karusell, yrsel. Och då först kan man sån tänka sig att det är något sånt där mekaniskt som man kan rädda till. Nästan så att nästan hälften av de som söker en husläkarmottagning har ju så kallad lägesberoende yrsel. Och är väldigt vanligt bland äldre. Vi ska strax prata om hur man tränar balansen, för det kan vem som helst göra oavsett ålder och om man har. Men det här ser ut som en gammaldags, jätteläskig grej. Vi tog med oss lite på det där, roligt, för det är en klassisk grej som man faktiskt kan ytterligare provocera där när man går lite längre. Och då tar man kallt, med glasögonen. Då tar man kall. Det här har säkert folk hört talas om skräckhistorier och det händer. Nu behöver man inte göra för man har lite bättre metoder, men det funkar fortfarande. Gammal klass. Kallt då tar man kallt vatten och sprutar i örat. Och så får man en viss reaktion på ögonen så här. Och så sprutar man ljumt vatten och så ser man skillnaden mellan det, och så kan man distingera. Och det kan man få en väldigt bra, mycket bättre, vilket också är tanken med det där. Röntgen, sån här, till och med skivröntgen, sån här CT-tomografi, ser man inte de skador som bara ger yrsel, illamående. Och det är bra att veta. Men med den här metoden? Ja, den kan man faktiskt se bättre om. Det man måste göra om man är väldigt osäker, det gör man en magnetkamera. Men inte ens den kan alltid fånga in det här, och det är bra att veta. Då måste man till öron och då gör man såna här saker. Sök hjälp, för det mesta är det väldigt lätt att bara vila bort, ska vi säga det. Ja, det är det. Men om man riktigt ont är det bättre att söka hjälp. Ja, om man så här kraftig, som vi pratar om det här när det är virus på nerven, det kan vara så här vanlig herpes som går in på den. Då är det faktiskt kortisonkur som kan vara hjälpa. Det är svullnar av. Okay. Man tror att det är svullnade. Hörrni, men det går att råda bot på obalans, för att det är bara att träna, det är färskvara.